Välkomna allihopa till ännu en episod av The Manager Race. Idag har jag alltså satt ihop ett lag som är värt 55 000 coins. Så ja, vi hoppar in i episoden. Här är alltså mitt lag, den är alltså värd 55 000 coins. Det ser väldigt stabilt ut för att vara värt så lite faktiskt. För att få såna här bra spelare. Cavani var bara värd typ 15 000. Vad köpte jag honom för? 15 000 ja. Då har ni alltså sett mitt lag. Vi ska in och se hur ert lag ser ut. Det första ni sa är alltså att vi ska köpa Rashford. Den fick flest likes, så det har jag gjort. Sen också ville ni att vi skulle namnge ert lag till Fruktkingen. Så det har ni fått också. Då har jag satt in Rashford på ert lag som ni ser där. Ni har fortfarande 51 000 coins som ni kan spendera. Det är därför jag bara satt in lite billiga spelare också som jag hade fått från min pack opening. Så ja, bara titta på det här laget och ändra hur ni vill till nästa episod. Glöm som vanligt inte att likea varandras kommentarer, för det är den som får flest likes som jag kommer att fokusera på. Alright, jag tycker vi hoppar in i en match med ert lag. Då ska vi se vad han har för lag. Vår motståndare har alltså ett lag från La Liga. Det ser stabilt ut. What? Han är helt galen den här killen. What? Han är helt galen. Go Rashford. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, ge debutmål! Yes, Rashford! Det där var ett riktigt bra köp och det är första gången som ert lag gör mål. Och det är ingen annan än Marcus Rashford som gör det. Riktigt fint avslut där. Gå Rashford! Gå Rashford! Oh, vad grym den här Rashford är! Och det är, oh, vad nära det är! Vilken nick! Jag vet inte vem det var, men han gjorde det otroligt, otroligt bra. Ja då, det är fint. Det är fint. Andres Vasquez. Nej, han heter inte ens Andres Vasquez. Vadå? Depay? Ja, det är fint där. Närmast, jag vet inte vad jag ska göra. Kunde inte svetta. Bojan på volley! Erat lag spelar riktigt bra. Rashford! Gå mannen, han är så snabb! Ah, come on Rashford, man! Ja då, det är fint där. Och så Memphis Depay. Ja men, nej Depay, det där ska du ju sätta. Ja, den här Rashford alltså. Come on! Varför sköt han inte? Jag tryckte! Flytta då! Oh my days, jag skulle svettigt. Bara skjut in den. Där då. Ah, kom! Då man blåser där. Och ert lag vinner de första 3 poängen för er. Vi har alltså 6 poäng i division 10, 3 poäng från mitt lag och 3 poäng från ert lag. Då ska vi alltså in med mitt lag Fruktriket för att se hur de presterar i sin debut. Ganska okej, okay. Det här kan bli tufft. 98 i kemi. Moutinho! Kom igen Cavani, det här är till dig. Det här är till... Oh, vad nära det var! Oh my days! Den är fortfarande i spel! Come on! Oh my days, det här är inte bra. Vilken räddning Rofier! Ja, men han slängde ju in den. Eller var det Origi som satte den? Ja, det var Rofiers självmål. Det är bra spel. Lukas! Synd där! Kom igen! Nej! Ja! Yes, Cavani! Det är därför jag köpte dig. Måste vara den där kliniska avslutaren som jag söker. Ja då, Cavani är fri. Cavani är fri. Cavani är fri. Vi tar närmaste finess. Alltså jag vet inte hur vi satte det, men det struntar jag i, för det är Cavani som sätter den. Söker Cavani. Cavani igen. Han vinner alla nickdueller. Det var därför jag ville ha honom där också. Cavani med finess. Stolpe, vilken otur vi har. Ja, det är Maxwell som är. Finesse Maxwell. Oj, oj, oj Maxwell. Cavani. Alltså den här Cavani. Han är så grym. Alltså den här Cavani gör det 5. Alltså jag vet inte. Den här matchen bevisar bara hur bra Cavani är i spelet. Prova gärna Cavani. 15k. Kom igen då, vi ska göra mål. Kom igen nu, Cavani, bomba in den! Alltså, han är för bra. I'm so done.
Kolla Cavani, man of the match med 10,0. Då har vi samlat ihop 9 poäng på 4 spelade matcher. Och ja, nu ska få ert lag spela den sista matchen. Då är det dags för ert lag, Fruktkingen, att spela. Och vi kommer upp mot ett lag som har massa lånespelare. Alltså, han är kylig för att ha ett sånt här lag. Han är riktigt kylig. Bojan! Bojan! Men inte den hörnan! Rashford! Rashford! Vad nära det är! Snälla! Just vilket spel alltså! Yes, Memphis Depay! Första målet! Ja, kom igen Rashford! Chippa målvakten! Vad nära det är alltså! Skjut! Oh my days, Depay. Ja, det slutar 1-1. Tråkigt att se. Detta betyder alltså efter 5 spelarmatcher har vi 10 poäng i division 10. Och ja, i nästa episod så ska vi förmodligen ta hem den där titeln. Då ska vi ta en titt på ert lag innan vi avslutar den här episoden. Det är så här laget ser ut för tillfället. Kom ihåg alltså att ni har 51 000 coins som ni kan spendera på. Ni kan köpa ett helt nytt lag eller behålla det här laget och köpa nya spelare. Det är helt upp till er. Hoppas ni tycker om den här serien och vi är alltså tillbaka med den här nästa vecka på måndag. Vi ses där. Ha det gött allihopa.